Den 67-årige ex-militären som misstänks ha skjutit ihjäl sin hustru på parets gård utanför Ystad har tidigare dömts för olaga hot. Vid ett restaurangbesök hotade han enligt ett vittne en krogägare med orden: "Jag har en pistol och jag kan skjuta dig när som helst." Den pensionerade yrkesofficeren greps i förra veckan vid 7-tiden på torsdagskvällen hemma på sin gård utanför Ystad. I huset låg hans hustru skjuten till döds. Han själv var svårt skadad och kraftigt berusad enligt Kvällspostens källor. Han häktades på måndagen på sannolika skäl misstänkt för mord på hustrun men kunde själv inte närvara. Han kan inte inge sin inställning på grund av sitt hälsotillstånd. Men han medger att han var på plats. Han medger att han har varit på plats, ja. Han yrkar också på att han ska bli försatt på fri fot. Ja. Varför det? Det är hans önskan att få sättas på fri fot. Han anser att det inte finns skäl för en häktning.